Och här kommer grabbarna grus. Hoppas att vi ska få en god stund allihopa. Det här är vårt sista möte på den här turnén i Sverige. Och jag vill först tacka Jukka. Kan du komma hit, Jukka? Ge Jukka en stor applåd. Det är hans fel att jag är här. Och jag är tacksam för att jag får träffa Jukka. Och det är hans förtjänst. Det är ju så att när Gud bygger sin församling så kopplar han ihop de som vi kanske inte alltid, det blir inte som vi väljer. Men tack vare Jukka så har vi hittat också andra människor som jag vill tacka. Jag vill tacka Seth Tornmyr som vi har på keyboard. En mycket god broder. Ställer upp i vått och torrt. Har vi en till ödmjuk broder här, farbror Lennart. Som är, ja, han är som en sån där genomgod kille som man, det börjar väl med, vi var i, vad var det då du inte hade med dig snuttefilten? Det var väl Sundsvall någonstans, eller Bänkåsrock eller vad det var? Nej, det var tidigare än det. Var det tidigare? Jaha. Nej, jag sa det för att vi skulle kunna sova gott på natten så behöver vi snuttefilten. Har du med dig den, frågade jag Jukka. Och det tyckte Pontus var kul. Ja, det är så, jag har aldrig haft någon snuttefilt, ja. Har ni alla snuttefiltar? Nej. Ni kanske inte vet vad det är för någonting. Gossedjur och teddybjörnar och sånt där. Oj, nej, det där var känsligt. Teddybjörnar. Jag har en teddybjörn som ofta reser med mig. Men då vi åkte hit, ni som har följt med på vår blogg, så jag glömde min teddybjörn hemma. Och ja, men vi är på väg hem nu. Vi är på väg hem och där väntar frun och tjejerna och teddybjörnen och hundarna och katten Elvis. Så vill jag också tacka LP för tiden på Gullbranna och alla som är involverade i LP-arbete. Jag är ju före detta missbrukare, som ni kanske har förstått. Och det vad jag har fått se genom LP, så det värmer mitt hjärta. Det är stort vad Gud gör genom er, och jag tror att jag har en hälsning från honom att jag gläds med er. Side. Don't you see? Well, they pierced him in the side. Don't you see? That between the earth and sky, Lord, my Savior lived and died. I got a home in the rock. Don't you see? He never said mumbling words.
peka på dig själv och säga att det är mirakel att jag är här idag. Lennart Svende som lydde. Ni vet, lydnad är viktigt. Det är mina löständer. Alltså. De ska spännas 2020, men jag har inte orkat gå till tandläkaren och spänna dem. Jag brukar säga i USA att my teeth are like stars, they come out at night. Mina tänder är som stjärnorna, de kommer ut på kvällen. Även på tal om vi en gång har kommit in på tänderna så jag brukar inte springa runt med dem hela tiden. Det tycker de är obekväma, så jag hänger dem på en krok där vi hänger nycklarna hemma. Så då barnen kommer hem så ser de om tänderna hänger där med nycklarna, så är pappa hemma, men är tänderna borta så är pappa någonstans. Så. Men det är om det. I praise you, Lord, with my prayers and songs. I praise you, Lord, each and every day. One more time. I praise you, Lord, and raise my hand. I praise you, Lord, with my prayers and songs. I praise you, Lord, each and every day. I praise you, Lord, each and every day. Korset och lämna världen. Jag följer korset och lämna världen. Jag följer korset och lämna världen. Och ingen vet tillbaka då. Och ingen vet tillbaka då.
stor applåd. Tack så ni har. Det är underbart. Det här hade jag aldrig trott innan jag blev frälst och fick komma i kontakt med äkta kristna som är glada. Det, att vara kristen, det handlar inte om att vi måste göra en massa saker och vi får inte göra en massa saker. Visst får vi ha roligt och vi ska ha glädje. Vår glädje finns i Herren. Vi ska ha vår blick fäst på honom som har frälst oss. Och han kommer att ta oss genom alla livets omständigheter. Det står också att vi ska tacka honom för och under livets alla omständigheter. Och som på nytt födda kristna är vi fria. Vi är fria i honom. Det är viktigt att vi lär vem vi är i Kristus. Jag vet vem jag är. Jag heter Pontus. Jag är ett Guds barn. Gud älskar mig. Du heter vad än du heter. Tror du på Jesus är du Guds barn och Gud älskar dig. Tror inte på Jesus så älskar Gud dig ännu. Och han älskar dig så mycket så att han sände Jesus för att dö för din skull. Så att då du tar emot honom så får du frälsningens gåva och evigt liv. Man behöver inte vänta tills man ligger på dödsbädden som vissa gör. Innan man tar emot Jesus. Utan man kan ta emot Jesus här och nu. Och stiga in i Guds rike och få en del av hans härlighet redan här. Och han tar hand om saker och ting. Som jag nämnde med min familj och allt. Han har upprättat många, många saker. Jag skulle kunna sitta här hela kvällen och berätta exempel på vad han har gjort. Och vad han har upprättat i mitt liv sedan jag överlät mig själv i hans händer. Så Jesus fräls mig, här är jag. Förlåt mig mina synder. Jag vill följa dig. Amazing grace, how sweet the sound. To save a wretch like me, I once was lost, but now I'm found, was blind, but now blind, but now I see.
Så där, tack så ni har. Då blir det korv och gemenskap och Ramlösa. God is good, God is good, God is good, yes, he is. God is good.